Ja, välkomna till eftermiddagens bibelstudium allesammans. Ni som sitter här i vårt varma tält eller ni som har det gott hemma vid radioapparaten. Allesammans välkomna i Jesu namn. Det kommer från öst och väst. Ja, det kan låta. Det stämmer verkligen på alla sätt och vis. När man går runt och hälsar på er så är ni från alla håll och kanter. Och det är från andra krönikeboken 16, vers 9. Ty Herrens ögon överfar hela jorden, för att han med sin kraft ska hjälpa dem som med sina hjärtan ger sig hän åt honom. En valsituation hos oss var och en, att hänge oss den tid vi har kvar åt Herren. Vem är som du? Ingen är lik dig, Gud. Ingen i himmelen eller på jorden. Jag älskar dig, Jesus, jag älskar dig. Du är den enda som står fast. Du är min klippa, min frälsare. År 2000
då bodde vi uppe i Örnsköldsvik. Vi hade bott där i cirka 25 år och jag hade haft min tjänst i EFS-kyrkan i Örnsköldsvik i många, många, många år. När kallelsen plötsligt kom till Alingsås. Det var en liten sak där, det var att jag ville inte alls till Alingsås eller Västra Götaland eller sådär. Jag vet inte varför, man får sådana där fixa idéer. Så det var jag inte alls intresserad av att dra dit ner. Då kommer Herren till mig och så säger han så här: om du är beredd och villig att flytta till Alingsås och gå in i tjänsten där, så ska du få vara med om 10 händelser i ditt liv som jag har designat. Och så får jag 10 stycken händelser, så jag kan skriva ner dem på ett papper. Och så flyttar vi till Alingsås. Och det går inte så lång tid förrän det att den första händelsen inträffar, och den andra och den tredje. Och när vi kommer till den åttonde händelsen, och den åttonde händelsen inträffar, då kommer Herren tillbaka på samma tema och så säger han så här: när då de här 10 händelserna har ägt rum, då vill jag att du ska gå in i pingströrelsen. Och jag minns, jag sa till Gunneva, min fru: vad ska vi där och göra? Jag är ju präst. Jag har 2 år till pensioneringen. Och vi fattar ingenting. Men vi sa: Herre, är det du, då får du sköta om det här. Och så går det inte så lång tid förrän det att ordföranden för äldstekåren hemma i Örnsköldsviks pingsförsamling ringer och kallar mig till föreståndare. Och vi upplevde en Guds vilja. Efter mycket om och men och fram och tillbaka, så flyttar vi tillbaka till Örnsköldsvik. Då kommer Herren med nästa steg och så säger han: du ska få vara med om en sak till, sen är din tjänstgöring klar. Och tänkte, vad är det nu då? Jo, säger Herren, du ska få vara med och se när jag bekräftar mig själv ibland mitt eget folk. När människor förnimmer att Gud är närvarande. När han bekräftar sitt eget ord med tecken och under. Och jag sa för första gången: Herre, ske din vilja. För det vill man ju vara med om, inte sant? Och jag måste säga att de här senaste åren så har jag står på tröskeln till någonting. Det är inte mer än så. Jag står på tröskeln. Men alltså, se vad Gud gör i vårt land idag, ibland sitt eget folk. Det kan inte annat än att fylla varje fall mig med frimodighet. Det finns väldigt mycket, vet du, av problem och mycket av det som vi lider av, mycket av det som är sorg. Men mitt ibland det här så ser vi att Gud gör någonting. Och han berör människor på ett sätt som jag har aldrig varit med om det i mitt liv. Jag ser små församlingar som bara blommar upp, liksom bara växer. Och Herren är bara förnimbart där. Jag ser stora församlingar där Herren bara är nästan ut på kyrktorget. Och sen ser vi andra församlingar som bara rinner ut i sanden. Jag säger det därför att det var lite intressant när jag lyssnade på bibelstudierna här med Per både igår och idag. Det är en liten bakgrund till det. Det är nämligen så här att Per, han har ju också förberett sig för sina bibelstudier. Vi har suttit hemma och vi har frågat Herren och vi har bett om att någonting ska läggas på våra hjärtan. Och jag är övertygad om att Per, han har gjort det. Men vet du att jag var tvungen att gå hem och googla lite grann efter hans bibelstudium och ta reda på hur det förhåller sig. Och då fick jag reda på följande. Det första, det visste jag. Bibeln består av 66 böcker. Men då kom min nästa fundering. Hur många kapitel finns det totalt i Bibeln? Jo, det finns 1346 kapitel i Bibeln. Men hur många bibelversar finns det i Bibeln? Jo, det finns 35 690 bibelversar i Bibeln.
Och kan du förstå att när Per sa amen här till sitt bibelstudium, så sa han amen precis före den mening som jag ska läsa nu. Och då kan man ju fundera, om det finns så många kapitel och vi har inte talas vid om någonting, kan det vara tillfälligheter? Nej, det tror jag ju inte. Jag tror att himmelens Gud i sin himmel har koordinerat så att den här grabben satt ute på öarna mot England till, och jag bodde uppe i Norrland mot Nordpolen till. Och så stannar han precis framför, för vad var sista gåvan han talade om? Jo, det var gåvor att bota de sjuka. Och jag börjar med nästa. Och en får gåvan att profetera. Amen. Är det inte underligt? Vilken slump, vilken tillfällighet. Men eftersom inte vi tror på slump och tillfälligheter, det finns inte i vår vokabulär, så måste det vara Herren som är i det. Och jag skulle vilja ta med dig i det här, därför att just den här gåvan att profetera, den skiljer sig från alla de andra så tillvida att alla vi som är här i tältet idag, du som lyssnar via närradion eller du som ser det via kanal 10 lite grann senare, alla vi är uppmuntrade. Och då läser jag i den 14 kapitlets första vers. Sträva ivrigt efter kärleken, men sök att vinna de andliga gåvorna, framför allt profetians gåva. Det är en uppmaning från Herren själv. Så att om vi säger så här, nej men jag är inte intresserad av det där, då säger vi till Herren, jag är inte intresserad av vad du säger. Utan är det någonting som vi behöver idag, så är det att ödmjuka oss inför Herren och säga, Herre, det var ditt ord det här. Förlåt mig att jag inte ivrigt har sökt den gåvan tidigare. Och låt mig få vara med och få en erfarenhet utav det här. Just profetians nådegåva. Det är den nådegåva som är den, ska vi säga, den nådegåvan som är den till störst välsignelse utav alla nådegåvor, till störst hjälp utav alla nådegåvor. Att ha profetians nådegåva, det är inte bara det att man ställer sig upp i en gudstjänst och säger, så säger Herren. Det kan ju vara det. Men väldigt många sådana gånger så är det en liten repetition av predikan. Man har plockat ut de 10 bästa meningarna och så gör man en liten snurr på det hela. Så många gånger är det inte så märkvärdigt. Men profetians nådegåva täcker alla områden i ditt liv. Alla situationer som du hamnar i. Den första av profeterna vi har i vår bibel, han heter Mose. Det står så här i 5 Moseboken 34 kapitlet. Står det bara, det kommer aldrig mer att framträda en sådan profet som Mose, som skådade Herren ansikte mot ansikte. Men han var profet också. Men den första namngivna profeten senare efter Mose, han heter Samuel. Eller Samuel i templet. Och mellan de två så har vi en händelse som är viktig. Och det är när Herren kommer just till Mose och säger så här till honom. Samla de 70 stycken ledare till dig. Då ska jag låta den profetiska ande som vilar över dig, den ska också få vila över de där 70 så att de får bli profeter. Och Mose han sammankallar 70 stycken. Och så händer det som Herren han hade lovat och som vi läser om i vår bibel. Då händer precis det här att den profetiska andan faller över de här 70. Det var ett litet problem. Det var två som inte kom i tid till gudstjänsten. Så det hände på den tiden också. Det kan hända idag med. Man hinner inte fram till klockan är slagen. Men Gud gör inget undantag, utan han låter den profetiska andan också falla över de här två som var ute i lägret, står det. Och de börjar profetera på en enda gång.
Vad gör då folket? Missionsvännerna? Jo, de börjar klaga. Och de säger till Mose, du, det finns två stycken frifräsa här ute bland folket. Du får ju se till att tysta dem. De kan ju inte köra ett eget gatlopp där ute, utan du får ju ta tag i det här och ordna upp det. Då säger Mose, profeten Mose, o att alla Herrens folk vore profeter. Istället för att liksom begränsa det. O att allesammans utav det israeliska, utav det judiska folket vore profeter. Och vi läser om det i andra Moseboken i samband med uttåget ifrån Egypten och till Kanans land. Och det är den här tanken som Paulus, för Paulus han kunde sin teologi och Paulus han kunde sin historia. Så det är den här händelsen Paulus har med sig i sitt teologiska DNA. Och han vet det här, det finns många gåvor, men det finns en gåva som är unik, som är annorlunda än alla de andra gåvorna. Det är profetians nådegåva. Och därför så tar han tag i det här. Och så kommer den helige ande till Paulus och så skriver han så här. Sträva efter kärlek, men framför allt sök den profetiska gåvan eller profetians gåva. Det är intressant att följa den här tanken i Gamla testamentet. Samuel, han hade en ren politisk uppgift också. En Guds profet som utser den första kungen, Saul, smörjer honom till kung. Men det är samma profet som lite senare går tillbaka till Saul och säger, Saul, Herren har tagit riket ifrån dig och du ska inte längre vara kung över Israel. Det är samma profet. Och så går samma profet Samuel ner till Betlehem. Herren sänder honom ner till Betlehem. Och så säger han, du ska gå ner till Betlehem och så ska du smörja nästa kung i Israel. Och så kommer han till Isais hus. Isai kanske blir glad över det här. Så han kallar fram den äldste. Nej, säger Herren, han är det inte. Och så kallar han fram den ena efter den andra. Och till sist var det slut på pojkar. Och så frågar profeten Samuel, finns det inte fler? Jo, säger Isai, det finns en liten grabb. Han är ute och passar fåren, eller vaktar fåren. Säger profeten, kalla hem honom. Och så kallar han hem den här lilla grabben som inte hade liksom något annat anseende än att han var en fåraherde. Och så säger Herren, han är det. Smörj honom till kung. Och så blir David kung över Israel. Han fick säkert gå tillbaka till herdar, till får ute på jorden och tänkte, vad var det jag var med om i Hebron eller i Betlehem? Någon har smort mig till kung. Jag har ju inget folk. Vem ska jag vara kung över? Men han fortsätter att passa de här fåren ute på åkrarna. Till den dagen han blir upptäckt. Och så blir han kung över två stammar. Juda och Benjamins stam. Och sen tar det ganska många år innan det att man kallar på honom. Och så blir han kung över de 12 stammarna. Det är David. Men när David, han hade blivit smort till kung och han hade byggt sitt palats uppe i Jerusalem, så var han ju inte mer än en vanlig människa. Med alla svagheter och alla frestelser och alla begränsningar. Och en dag när han står där i sitt palats, och jag tänker på det nu när vi går ner i Davids stad i Jerusalem, och guiden pekar ut och säger, där stod förmodligen David. Precis på den stenen, det var hans balkong. Och så tittade han ut över omgivningen och så får han syn på grannkvinnan som hette Batseba. Och så bjuder han in Batseba och så gör han henne med barn. Men när det här uppdagas så hittar han ingen annan lösning till sist än att han tar livet
utav hennes egen man. Och så tar han Batseba till sig. Och jag är helt övertygad om att folket i Jerusalem säger, vilken kung vi har. Han tar till sig änkan. Det är verkligt barmhärtigt gjort. Men du vet, inom sig i Davids liv så fanns det någonting som höll på att ta död på honom. Som höll på att äta upp honom på insidan. Och då är det återigen en profet som Herren kallar. Han heter Natan. Men han kunde inte gå till David och säga, hur kunde du ta Batseba till dig och göra henne med barn och ta död på hennes man? Utan han la ju upp en liten strategi där och talade om att det var en man som hade 100 får. Och så var det en annan som bara hade 1 får. Men så får han som har 100 får, han får ett besök. Och istället för att ta 1 av sina 100 får så tar han grannens enda lamm. Vad tycker du att han ska ha för straff? Och David säger, döden, säger den mannen. Och Natan säger, det är du David. Och då brast liksom fördämningarna för David. Och så skrev han dessa fantastiska psalmer som vi har. Så länge jag teg, försmäktade mina ben vid min ständiga klagan. Men då uppenbarade jag min synd för dig. Och du förlät mig mina synders missgärning. Och jag har tänkt på honom mer än en gång. Och då har jag tänkt så här. Vad hade hänt med David om inte profeten Natan hade kommit? Vad hade hänt med honom? Ja, vi hade inte haft dessa fantastiska psalmer som vi har i Saltaren. Utan vi hade haft en som hade gått med en krutdurk inom sig. Som skulle vara snar till att döma och fördöma andra. Men så omvänt tänker jag så här. Jag är nämligen rädd att vi har många sådana här i våra församlingar som är som David. När han hade begått en otrohetssynd. Hur många har vi som gräver ner sina gåvor, som har förlorat frimodigheten, som inte längre vågar lyfta blicken därför att det finns en sån anklagelse inom sig att de håller på att förgås? Och då undrar jag, var finns profeten Natan i våra sammanhang som skulle kunna komma som en själavårdare? Inte för att smeka på kinden och sitta och följa med i något samtal, utan kunna skära hål på bölden och sätta människorna fri. Det här var en av profeternas viktigaste uppgifter. Det var att de fick en information av Herren och så gick de iväg. Och den informationen kunde vara av lite olika slag. Ibland såg de en syn. Och så handlade de efter synen. Ibland talade Herren till dem som till Jesaja, Jeremia, Hesekiel. Och så uttalade de Herrens ord till de som skulle ha det här budskapet. Och så var det också här med profeten Natan när han kommer till David. Profeterna i Gamla testamentet. Man skulle ju kunna tycka att de här var värdefulla, inte sant? De var ju till och med så värdefulla så att när ett fiendeland skulle anfalla Israel så upptäckte kungen att Israels kung kände till varenda liten krigsplan in i minsta detalj. Så han kallar på sin tjänare och säger så här, vem är det som har informerat Israels kung om hur vi tänker göra? Vem är det som ger honom den här militärinformationen? Då säger den här mannen så här. Nej, det är ingen överlöpare. Det är bara det att Israel har en profet. Och han känner till vartenda ord som du har uttalat i din sängkammare. Det var profeterna. Så att de spände över hela området. Ändå så var de så illa omtyckta. De var förföljda, man försökte tysta dem.
Man försökte att få bort dem ur sammanhanget. Man kastade Jeremia i en grop, i en brunn med full med dy. Man högg huvudet utav dem, och de var ju många. Det fanns två profetskolor i Gamla testamentet. En som var uppe vid Betel, som ligger utanför Jerusalem. Och så fanns det en som var nere i Jeriko. Och den stora profeten efter Samuel och Natan, så är den stora, ska vi säga, ansiktet för den profetiska ådran, det var profeten Elia. Jag tror vi alla känner till honom, profeten Elia. Han gick där mellan de här profetskolorna. Och så får han reda på en dag att Herren ska ta hem honom. Då hade han sin kronprins som gick vid hans sida, som hette Elisa. Och så var de ute och gick, står det. Och så kommer profetlärjungarna och så säger man till Elisa så här: vet du om att Herren ska ta hem din herre? Ja, säger Elisa, tig med er. Men så följs de åt, vet du. Och så kommer de till det ögonblicket där Elisa får lov att be om vad helst han vill. Och då ber han: Herre, låt en dubbel kraft få vila över mig. Och vet du, han fick det. Han fick bygga ut profetskolan i Jeriko till dubbel storlek. Han fick dubbelt så många profetlärjungar som Elia hade. Han gjorde dubbelt så många kraftgärningar som vi läser i Bibeln om vad Elisa gjorde. Och jag vill bara säga det här till dig. Vet, ibland ser vi på dem som har gått före oss. Och så tänker man så här: ja, det var underbart när han levde eller när hon var med i församlingen. Alltså då var det ju någonting. Men vad är vi? Vad är vi? Du, då tycker jag du ska läsa om Elisa. För ju mindre du är, ju obetydligare du är, ju mer kraft vill Herren ge dig. Du vet, de som kommer och säger: Herre, jag vill bli profet, jag har en utbildning, jag har ett CV, jag har kvalifikationer för det här, jag har talets gåva. Du vet, jag tror inte Herren ens en gång ser på det. Men när det kommer en och säger: Herre, jag är ingenting, men om jag skulle få vara med. Paulus, jag är inte säker på att han skulle kallas till Esfera. För han berömmer sig själv och säger så här: jag är svag, jag är blyg, jag törs inte tala. Jag är inte som Apollo som talade brinnande i anden, och inte är jag som Kefa som är klippan för församlingen. Sjuk är jag dessutom. Men du vet, när han har hållit på lite grann med sin jeremiad, så säger han så här: jag berömmer mig av min svaghet. Ty när jag är svag, då är jag stark, för det har Gud lovat mig. Han sa så här till mig, säger Paulus: min nåd ska vara den nog för dig, ty kraften fullkomnas i svagheten. Och därför, vänner, är det någon nådegåva du ska utbeda enligt Guds ord, så är det att knäppa händerna och säga: Herre, jag ber om den där nådegåvan i funktion i mitt liv, i mitt arbete. Och tycker du att det passar inte dig, då gör du ju faktiskt Gud till någonting som inte han ska vara. För han säger: sträva framför allt efter profetians nådegåva. De här var inte omtyckta i Israel, profeterna. När Saulus håller sitt, jag höll på att säga, avskedstal, det var det ju på ett sätt, för sen stenade de honom. Stefanos, han säger så här i Apostlagärningarnas 7 kapitel. Och då, det är just innan han skall till att dö. Då tar han upp det här och så säger han så här. I Apostlagärningarnas 7 kapitel, 51 versen: hårdnackade är ni och oomskurna till hjärta och öron.
Alltid står ni emot den helige ande, ni som era fäder. Finns det någon profet som era fäder inte har förföljt? Trots att de var så viktiga. Nej, man försökte tysta. Först försökte man tysta budskapet. Och gick inte det, så tystade man budbäraren. För de var obekväma. Prästerna tyckte de var obekväma. Amasha i profetboken Amos. Han skrev till kungen och sa: hör du, skick iväg den där lilla fåraherden Amos. Därför han stör mina gudstjänster. Och de andra gjorde likadant. Man ville inte ha dem här. Men så länge profetrösterna fanns där, då var det judiska folket bevarade. Då var de bevarade. När Elia är förföljd och han känner ensamheten, då sammankallar han mötet uppe på Karmel. Och så samlas alla Baals profeter och Astarte profeten, 800-900, 450 Baals profeter. Och då är det profeten Elia återigen som sätter det på sin spets. Och då är frågan: vem vill ni följa? Är det Herren som är Gud? Eller är det er Gud? Ja, idag kan jag tala om för er. Skulle den frågan komma upp idag, så skulle man sagt så här: låt oss föra dialog och samtala lite med varandra, de olika profetrösterna. Men det gjorde inte Elia. Han högg huvudet av dem. Det har hänt någonting i svensk kristenhet. Och det som har hänt i svensk kristenhet, det är, oavsett vilken kyrka, om det är frikyrka eller svenska kyrka, men vi tycker inte om profetröster i det offentliga rummet. Vi försöker tysta rösten. Och går det inte att tysta profetrösten, då försöker vi ta död på budbäraren. Det gör vi inte genom att hugga huvudet av dem, utan det är att vi försöker hitta något fel på dem. Misstänkliggöra dem, beljuga dem, så att de förlorar liksom sitt förtroende i församlingen. Men när profetrösterna tystnar, då är församlingen ett vällovligt byte för krafter som vill någonting helt annat. Paulus, han har ju hela sin historia bakom sig. Han kan hela sin teologi. Han är väl medveten om vilken oerhört viktig position som profeterna hade. Och det är han som skriver om det här. Och då går vi till första Korintherbrevets 14 kapitel. Det här skulle man knappt beligen kunna göra till en gudstjänstagenda idag. Men så här säger Paulus. Och därmed så är det Guds ord det här. Första Korinthierbrevet 14. Så säger han så här. 26 versen. Hur ska det nu vara, bröder? Jo, när vi samlas av var och en något att ge. En psalm, ett ord till undervisning, en uppbyggelse, ett tungotal, en uttydning. Låt allt bli till uppbyggelse. Och så har han en undervisning om det här, hur det ska fungera, så att det är ordning i gudstjänsten och det blir inte till kaos, utan det blir till uppbyggelse. Och så slutar han med i den 39 versen, och då säger han så här: därför mina bröder, var ivriga att profetera och hindra inte tungomålstalandet. Vad är det vi gör idag? Om inte just det här. Vi lägger en våt filt över det så att det inte stör. Vi tycker inte om det. Men du vet, vi är på kollisionskurs med himmelens Gud själv. Så jag bara känner det. Det är det här som är som en eld inom mig. Att om inte svensk kristenhet ska bara rinna ut i sanden och övertas av islam i första hand,
Om den kristna församlingen inte ska gå samma öde till möte som i Turkiet med de sju församlingarna. Eller i nuvarande Irak. Om inte vi ska gå samma öde till mötes, vänner, då är det dags för oss att vakna upp. Då är det dags för oss att erkänna att vi har inte tagit Guds ord på allvar, utan vi låter ett skeende passera framför våra ögon, och det enda vi gör det är att vi kan kritisera, tala illa, men det löser ju ingenting. Herren säger så här i sitt eget ord, att där profetia inte finns, där blir folket tygelöst. Och jag bara känner det här, om inte en katastrof ska äga rum i Sverige. Vi anses idag vara världens mest sekulariserade land. Om inte en katastrof ska äga rum, då är det dags för Guds folk att vakna upp. Att vi omvänder oss till Herren och säger, Herre, förlåt oss. Vi har läst det här i ditt ord, men vi har inte tagit det till oss. Vi har inte tagit allvar utav det. Och jag vill uppmana er som är äldre och ni som är yngre och du som ser det här på kanal 10 eller var du hittar det någonstans. Det är tid för Guds folk att vakna, att resa sig, att vända om och att söka Herren till dess att vi finner honom. Det är dags att vi erkänner att när den profetiska gåvan inte är i funktion, då sjunker hela församlingen ner i ett bottenlöst träsk och vi tas över av något annat. Vi blir någon sorts religiös intresseförening. Jag är inte intresserad av det. Jag vill inte satsa en krona på det. Jag vill inte sätta min tid till det. Utan jag har gett mitt liv åt det här som Herren sa. Du ska få se vem Gud är. Och det är min stora längtan. Det är min frustration. Det är detta jag bara längtar efter. Att de som har stått som pelar i Guds rike en gång till ska resa sig upp och säga, Herre, vi behöver en dubbel kraft utav dig. Vi behöver en Elisa-själ. Vi behöver inte bara Nathan och Elia, utan vi behöver en dubbel kraft utav dig. Hur det går till, det sköter Herren om själv. Du behöver inte fundera på det. Du kommer inte dö utav det. Men det här är viktigt, vänner. Det är här som ligger till, som jag har försökt att pysa av mig i den här boken. För att läsa ett par små avsnitt som i den här senaste boken, därför jag tycker det var lättare att läsa det än att säga det. Så här är skrivet i ett av kapitlen om att inte släcka anden. Att söka den profetiska gåvan. Att sträva efter gudstjänster där inte kollekten är det viktigaste. Utan var Herren där. Vet, jag hade min tjänst uppe i EFS i Övik, bodde i 25 år. Och vi hade en gammal ordförande när jag kom dit. Han hette Aron. Det var ett bra namn om man ska vara ledare. Men han var inte med så mycket. Han var redan kommit till hög ålder. Men jag var hemma och hälsade på honom ofta. Han bodde i ett enkelt hem. Och du vet, när jag kom hem och hälsade på Aron så ville han ju veta, var har du varit och hur var det i kyrkan? Hur var det på gudstjänsten? Och sen hade Aron, så som EFS-ordförande, han hade alltid en standardfråga. Och det var frågan, var den helige ande med där också? Vilken underbar fråga. Vilka ledare, vet du, vilka föredömer att känna. Han frågade inte hur mycket kollekten blev, för det var inte hans problem. Men var den helige ande med där? Jag har skrivit så här. Det vanligaste förhållningssättet är tyvärr att vi gör idag precis som Israel gjorde i avfallstider. Vi tystar hellre budbäraren och hoppas att den hade fel än att vi prövar det profetiska budskapet. Men när Herren i sin nåd kommer med en profetisk hälsning, då är det precis som på Jeremias och Amos tid. Gud gläntar på dörren till en ny välsignelse, en ny uppgift, ett rikare liv. Något som ligger förutberett för att vi ska få vandra i dem.
Detta är alltid motivet till att Herren fortfarande kommer med profetiska hälsningar. Det är så vi känner igen profeten. Han kommer inte i första hand för att slå undan fötterna eller fördöma, utan han kommer för att säga: där är dörren, där är vägen, och så vidare. I det andra kapitlet: släck inte anden. För att elden på altaret inte skulle slockna, så var det prästens uppgift att varje dag ta bort askan från altaret. Det är ju det som är grunden till det Paulus han säger till församlingen: släck inte anden. Var fick han det ifrån? Jo, det fick han ju naturligtvis ifrån det som var hans historia, nämligen templet i Jerusalem, framförallt med brännoffersaltaret. Och följer du med ner till Israel, så var i fall på våra resor, så besöker vi alltid tempelinstitutet. Där får man se templen, eller där får man se modell av templen. Man får se altarna. Och så är det en viktig sak som är väldigt, väldigt viktig på tempelinstitutet. Och jag har inte upptäckt det förrän det här började brinna inom mig. Och vet du vad det är? Det är kärlen som ska ta bort askan ifrån elden. Jag har skrivit så här: askan, vad är det? Jo, det är resterna utav det som brann igår, men som utgör ett klart hot för elden dagen efter. Så är det också i varje kristen människas liv, såväl som i en församlingsliv. Det som tidigare var orsaken till glöden i församlingen kan idag vara askan som kväver elden. Vi tackar Gud för det han har gjort för oss och med oss. Vi tackar Gud för välsignelser som han har utgjutit i oss. Men vi är väl medvetna om att det som var till en stor välsignelse igår kan hindra oss från att brinna idag. Därför behöver vi ta bort askan. Ja, det är mer. Men vänner, vi kan bara omvända oss till Herren. Bekänna läget och säga: Gud, förbarma dig över oss. Och jag bara vädjar till er: ni som är äldre, kom igen. Vi talar inte om att komma igen med pengar eller någonting så här. Men vet, om inte Sverige ska gå under med kristenheten, om inte vi ska ockuperas av andra religioner, då vill det till att det finns ett gudsfolk som reser sig, söker Herren, och den profetiska tonen får lov att vara det som bevarar och beskyddar församlingen. I Jesu namn. Amen. Herre, jag bara tackar dig för du som är underens Gud. Och jag tackar dig, Herre, för att du har valt ett litet folk i den här världen för att varna oss för hur det kan gå när vi sätter din vilja åt sidan och kör ett eget lopp. Herre, förlåt oss att vi berömmer oss av vår intelligensia, av vår CV, av vår position i samhället. Herre, låt oss söka dig, Herre, så att folk förnimmer att när vi samlas i Jesu namn, då är du där förnimbart. Jag ber om det. Och när du inte är där förnimbart, Herre, låt oss då omvända oss igen och söka dig till dess att vi finner dig. Herre, jag ber dig för de församlingar vi representerar här idag. Jag ber dig, Herre, för de situationer som vi står i. Och jag ber dig för min egen del, Herre. Du lovade att innan min tid var ute så skulle jag få se när du är förnimbar i en församling. Herre, vi bara längtar efter det. Vi är så less på teorier om dig. Vi ville se dig med våra ögon. Vi ville ta på det, Herre. Vi ville erfara din närvaro, Herre. Vi ville se när du reser upp syndare, Herre. Vi ville se, Herre, när du förlåter synden, Herre. Vi ville se när du helar de sjuka, Herre. Vi ville se, Herre, det himmelska programmet ifrån korset, Herre, i funktion mitt ibland oss. Herre, låt oss finna det.
Herre, förlåt oss våra synder. Förlåt oss, Herre, när vi tror att den kristna tron och islam skulle ha någonting med vartannat att göra. Förlåt oss detta, Herre. Detta avskyvärda för dig. Och låt oss söka dig, Herre, och bevisa dig för oss. Om detta ber vi dig i Jesu namn. Amen. Med min skuld som tynger mig, lyft av bördan och förlåt mig. Herre, kom och möt mig där. Vid Guds källa flödar kärlek, läker varje sårad själ. Och jag vill ta mig till den källan. Herre, kom och möt mig där. Du
källan, du som längtar, låt dig fyllas av Guds ström. Herren kallar, Herren ropar, Jesus väntar på dig där. Dyr är Jesus, jag är redo, överlämnar allt jag bär. Ta min hand nu, led mig närmre, Herre kom där. Ta min hand, ta min hand nu, led mig närmre, Herre kom och möt mig där. Jag är svag men ändå stark, arm och färg, jag var blind men nu jag ser, allt som du gjort, allt som du ger. Ta den en gång till. Jag är svag men ändå stark. Jag är svag men ändå stark, arm och fattig ändå rik. Jag var blind, allt som du gjort, allt som du ger. Hosianna, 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 till Guds dyra offerlamm. Hosianna, Hosianna, Jesus stod för att liv, för att liv och räddning få. Lilla dig Guds nåda flod, och nytt född och helig jord. Hosianna, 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 till Guds dyra offerlamm. Hosianna, Hosianna, Jesus stod och livet vann. Jag har nu en säker hand. Jag har nu en säker hand i Guds öppna frälsarfamn. Jublet stiger nu i mig. Jesus, Jesus, du har gjort mig fri. Hosianna, till Guds dyra offer.
kärlek. Nåd och kärlek strömmar alltid ifrån höjden till vår tid. Den vill fylla hela jorden, kyssa den med Herrens frid. Kärlek vin, ja kärlek.